Hur var det detta att suttit i fängelse? Hur det var? Mm. Och vilket av dem? Den som du har varit i Libanon. I Libanon? Ja, det var ingen dans på rosor kan jag säga. Det var helvete på jorden. Att sitta isolerad i ett rum första dagen med 20 stycken där skräpet var lika högt som toalettstolen. Är långre, kunde inte gå på toa på 8 dagar. Sen satt vi typ med 200 intagna. De fick sova som sardiner i en burk. Och jag fick sova på hans fötter, han fick sova på mina fötter. Det var ingen sjukvård, det var smutsigt, det var kackelackor. Det var sjukt. Och det tråkiga är att när jag kom dit så fick jag höra att det fanns mördare som hade halshuggit militären när de sov. Mm. Och min tanke som kriminell var det att jag såg typ såna här, typ, alltså hur ser en mördare ut? Mm. Jag började fantisera att han var lång, stor, alltså, som i filmer, du vet. Sen när jag kom första veckan, man hör i ett, alltså vi var typ 6 personer på 9 kvadratmeter. Där vi försökte, drack, gjorde allt i en och samma rum, toan och allt. Men det var inte det som var jobbigt. Det jobbiga är, jag visste inte när jag skulle komma ut. Så jag satt 3 år frihetsberövad, vänta på rättegång. Men stressen inne där vi var 5500 intagna, där intagna styrde fängelset. Okay. Och första veckan, jag står på fönstret. Man hör hur någon slår där uppe, det slås och det bråkas och det skriks. Sen hör man hur han ena säger, ja. Han sätter foten på fönstret och så skär han en lörfilé från sitt ben och slänger ut den. Säger till polisen, han bara, gå du, stek den. Jag tänkte, var har jag hamnat? Är detta här en dröm? Så jag tror första året faktiskt så nöp mig själv. Liksom, tänkte, ja, det här är en dröm, det här är en mardröm, det här är en mardröm. Men det var verkligen en mardröm i en riktig verklighet faktiskt.